välkommen till en nytt avsnitt av Utsändaren. Och detta avsnitt ska vara en liten minirecension av denna ryggsäcken. Och ryggsäcken som jag har på mig är en V-Sport, eller Y-Sport, eller hur man nu uttalar det då. Raccoon 85. Den är 85 liters, ska man säga, det är en typ liksom militäranpassad ryggsäck. Den är tillverkad av V-Sport som då enligt dem själva då har utvecklat den här med flera ryggsäckar åt polska försvaret. Så varför köpte jag denna då? Jo, jag ville ha en ryggsäck som var grön och hade mycket molle på sig i stort sett överallt då. Och sen dessutom då inte kostade skjortan. Den här skjortan är ju väldigt billig jämfört med vad en sån ryggsäck som jag egentligen kanske skulle vilja att köpa då. Men i stort sett så var ju denna långt under halva priset för en sån ryggsäck då. Så priset på denna som jag fick denna för var väl, jag tror det var typ 2000 med lite rabatt där. Jag tror de kostade 2-3 eller något sånt där. Ungefär då. Så det tänker ju ni att det är ju en ganska bra saftig peng för en ryggsäck, men det är det ju egentligen inte då. Så vad jag hoppades på lite var vad i det här fallet var det, jag gjorde väl kanske lite fel där, men Röda Stjärnan som den här köpt av hade en beskrivning på där det bland annat stod att de ansåg att den här ryggsäcken var NIR-anpassad, alltså signaturanpassad för användning alltså mot en potentiell motståndare som tittar på en i en bildförstärkare. Alltså som förstärker väldigt svagt ljus och bland annat då reflektioner i det infraröda spektrum. Det som vi inte ser med blotta ögat. Men man ser det i en bildförstärkare som man kan använda IR-lampor och infraröda lampor. Och belysat område. Men har man ingen bildförstärkare på sig så ser man inte det ljuset. Och då ser ju inte någon att man belyser upp hela området. Men i bildförstärkaren ser man ju väldigt tydligt då. Och då har olika material i det scenariot har olika reflektionsgrader. Och är olika bra och lämpade för en sån NIR-miljö som man kallar det av någon konstig anledning. NIR står då för Near Infrared. Och det är det handlar om. Så det är inte Far Infrared. Som är ett annat begrepp då. Far infrared anser man väl vanligtvis, tror jag. Jag är inte en expert på det här området. Men den som man var värmekamera, så det är värmestrålning. Det är också en typ av infrarödstrålning. Men NIR, near infrared, det är inte värme då. Så man ser inga varma grejer. Och fördelen med NIR då är att man kan se genom glasrutor. Så kan man se den här strålningen, för den går igenom det. Men värmestrålning, far infrared, det går inte igenom en glasruta. Så man kan inte se genom en glasruta eller någonting annat med en värmekamera, utan det måste vara glaset får ju inte vara, det får inte dämpa den far infraröda strålningen och helt enkelt den här värmestrålningen som linserna som man använder där då. Men om man försöker titta ut genom sitt fönster då med en värmekamera så ser man fönstret, men du ser ingenting som rör på sig på andra sidan då. Så värmestrålning dämpas ju väldigt lätt av nästan vad som helst som man drar över sig. Medans NIR är för ett annat syfte, det är för att se bättre när det är nästan mörkt. Och är det kolsvart så det är alltså becksvart. Det finns ingen bakgrundsljus från himlen eller från månen eller något liknande då. Då kan man använda IR-lampor för att belysa det då. Och belyser man någonting med en IR-lampa då reflekteras det tillbaka. Och det lyser olika starkt beroende på vilket material det handlar om. Och normalt sett så utvecklar de som utvecklar grejer för försvarsmakter idag. De är alltid tvingade att ha någon typ av alltså krav på sig att de måste ha en viss reflektionsgrad för oss. Annars så skickar vi tillbaka era grejer och får göra om. Och det har hänt med vissa grejer. Faktum är att jag har en granatficka som jag har fått någonstans ifrån. Och den skulle ju tillbaka. Men den vill de ju bli av med. Så. Och där är sömmarna inte. Sömmarna är inte då NIR-anpassade. De lyser för kraftigt. Och därmed ville Försvarsmakten inte ha dem helt enkelt. Så de fick tillbaka.
Vilket var ju lite roligt då, att man går så djupt i detalj som sömmar. Och jag tycker väl att sömmar är inte hela grejen. Det spelar inte så stor roll. Det kan vara ganska svårt att få vissa material helt perfekta då. Men när det är stora ytor så absolut. Och det var lite det som var grejen med denna då. Det stod i beskrivningen att den var nyanpassad. Men jag har en annan V-sport ryggsäck. Men den är det här nya gråa. Nu tror jag det här nya gråa som de hittar på. Det kommer nog försvinna, för det passar liksom inte så bra in i grön miljö. Den står ut ganska ordentligt, även om den är lite sådär grundgrå och så. Den passar ju bra i väldigt olika miljöer liksom. Den passar ju hyfsat okej i skog. Den passar väldigt bra in i en urban miljö, och det jag tror det var det de kom till för då. Gråa delen då. Men det är inte så där, den är inte perfekt överallt. Och i en grön mossig skog så sticker den ut liksom, gråa. Så därför ville jag ha en grön som var niranpassad då. Och jag hoppade så lite för mycket där att den här skulle vara liksom massa molle på, eller massa sån här pals som det heter. Jag ville ha det här pouch attachment ladder system, tror jag pals står för. Molle är ett annat begrepp, men jag vet inte vad molle är, om det är ett varumärke. Men hur som helst, anledningen varför jag ville ha molly var inte att fästa grejer på det, utan det var att sticka in granor i det. Så att man kan kamouflera det på ett lätt sätt. Och i det här fjärrpatrullavsnittet så såg jag att det där är ju fruktansvärt effektivt för att kamouflera en ryggsäck. Och det är väldigt lätt att sticka in granor och så vidare i det här pälsraderna då. Så jag skulle inte sätta massa extra fickor på utsidan. Det är ju nästan ingen som gör det ändå. Utan, alltså molly är ju bra på en sån här på stridsväst liksom, där man kan sätta lite olika grejer, magasinfickor och allt möjligt, och ja, arrangera om det hur man vill ha det. Där är det ju bra, men på ryggsäck så är det väl lite sådär. Så jag skulle använda mållen för att kamouflera ryggsäcken, det var grejen. Men så läste jag att ja, den var niranpassad, och i och med att jag hade den här gråa V-sport ryggsäcken, en lite mindre ryggsäck, så har jag utvärderat den i en bildförstärkare, en billig generation 1 bildförstärkare, men det är samma sak som i de dyra. Fast det blir liksom, det är sämre, för den ser bättre ut än den egentligen är då, utan infraröd lampa som belyser dem. Så jag har lite klipp här som jag lägger på ovanpå, där man ser den här gråa ryggsäcken mot vår typiska barrskogsbakgrund. Och den ser hyfsat bra ut. Så jag tänkte att det är ju den gröna också. Men vanligtvis, alltså jag har inte upplevt att någon sån här olivgrön färg är riktigt bra. De reflekterar alla väldigt mycket. Och det finns ju en anledning då varför vi har väldigt mycket, varför försvarsmakter som är en grön miljö världen runt och inte har olivgrönt. Utan det är antingen en väldigt mörk grön eller en brun variant då. Så jag tänker att det är lättare att hitta de materialen som reflekterar bättre då. Så denna ryggsäcken då, dessvärre så är mollen, eller de här pälsbanden, alltså banden. De blir nästan, de blir inte riktigt svarta, men nästan. Så det syns som linjer då. Medan det gröna, den olivgröna väven, den reflekterar mycket mer än 30%. Det är däremot inte så dålig reflektion på denna som det är på Tatonkas gröna olivgröna grejer och Kondors olivgröna grejer. Belyser man Tatonka och, inte Tatonka, vad heter de? Tasmanian Tigers olivgröna grejer. Och så där, då lyser det som en ficklampa tillbaka. Så det blir liksom, det blir som sådana indikeringsljus i terrängen. Så lyser det på det så blir det som en reflex. Så det syns jättetydligt om man belyser det med en stark IR-lampa. Medan skogen i bakgrunden är ju liksom, den är ju ganska jämn så i sin reflektionsgrad. Så jag hoppades på för mycket där helt enkelt, att en sån här billig säck både hade massa päls och hyfsat okej för användningsområdet att bära lite tyngre i. Och dessutom då var niranpassad så att den försvann i en bildförstärkare. Tyvärr så är den inte det. Jag tror och skulle våga gissa på att V-Sports gråa motsvarighet Raccoon 85. Alltså den som är, jag tror färgen heter RAL 7013 kanske. Det är den gråa färgen. Jag kan ha fel. Jag lägger en text där om jag har fel då. Annars heter den RAL 7013 då. Och den ser nog hyfsat okej ut då.
dragkedjor och annat sånt här på den här säcken, den ser ju dåliga ut, men här täcks alla de här dragkedjorna av flärpar, så att det är inte en stor grej då. Dragkedjan behöver inte vara nyanpassad liksom, utan den kan ju täckas av flärpar och så ser man inte det helt enkelt, att det är dåligt, för det är ljuset når aldrig dit. Så vad jag tänker att en mer ryggsäck av högre kvalitet som är nyanpassad och så vidare, där tillverkaren verkligen säger att den är nyanpassad. Man ska tillägga då att det står ingenstans på V-Sports hemsida att den är near infrared eller bildförstärkar compliant någonstans. Så att det står inte på V-Sports hemsida att de är det. Däremot gör det ju på många andra då, och vad är det, heter de Särme, finskt märke, det är väl Varusteleka som låter tillverka de här. De är nyanpassade och de utvecklar dem speciellt för att vara det. Men då får man räkna med en säck som kostar 4500. Och samma sak med vad heter de? Alltså Snigel Design som gör ryggsäck 12. Och så vidare. 12. De heter väl 12 alltihopa. De är grå. Men de är ju grå. De är inte gröna liksom. De är inte mörkgrå. De är inte brungröna liksom, så som kanske några av de norska är också då. Norrmän har några som är brunaktiga va. Så de är ju då nyanpassade. Men du får räkna med 4500-5000 spänn för en sån ryggsäck liksom. Så det är mer än halva priset. Så jag hoppades på lite för mycket där. Men ändå, den är ju liksom skön. Och jag tänker att täcker man dem med granris, då spelar inte det roll att den här reflekterar lite för mycket heller. Då är den ju kamouflerad. Men jag tänkte ju att den skulle passa innan man hinner kamouflera säcken också. På natten om man smyger runt. Till exempel då. Sen, jag pratar ju om att i stort sett kriga i den här säcken. Och så det är ju kanske, det är ju inte det som är meningen då. Och jag kommer inte gå in på hur bra eller dåligt Försvarsmaktens prylar som vi använder är nyanpassade då. Vissa vet ni, det är bara att kolla upp då, som Snigel Designs ryggsäckar, de är nyanpassade. Så där följer de i spesen då. Och det är samma sak med alla deras övriga grejer. Och det är inga billiga grejer heller, så att ja, det var inte riktigt tanken att köpa en ny dyr säck när jag redan har den. Jag vet ju då att, det kan man ju ta också där, för jag har väl med det i, jag tror jag har ett klipp på det också, att Berghaus, alltså det brittiska märket Berghaus, diverse modeller, Vulcan och allt möjligt sånt där, de är inte nyanpassade överhuvudtaget. Så ja, de lyser som en ficklampa liksom. Så jag antar att det är därför man har slutat använda dem delvis och ersätta dem med snigeldistansgrejer. Gissningsvis då. Men den här gråa färgen på polyestermaterial eller på cordura eller något liknande, jag skulle gissa att den är alltså per default, vill jag på säga, så är den nyanpassad. Den har en bra reflektionsgrad och har att göra med att färgen råkar lämpa sig väldigt bra för en bildförstärkare i vår miljö, när man har en bakgrundsreflektion på runt 30% eller vad det nu är, så passar sig, då passar den här grå färgen ganska bra i det. Så då är det lätt att välja material. Där måste man väl säga att alla spännen och sådär, de har en väldigt bra reflektionsgrad. Så de är inte kolsvarta och de lyser inte som en ficklampa. Så på så sätt är det bra med denna. Så är den bara grå så tror jag att den ser helt okej ut. Från V-Sport där då. Om det nu är intressant sådär. Men den ser ju inte helt okej ut i en sån här grön miljö då. Så den olivgröna färgen här på denna ryggsäcken, den är också lite ljus för svenskt klimat. Men den passar ju väldigt, eller hyfsat bra då. Det finns ju liksom olika varianter av olivgrön. Normalt sett så tänker man med olivgrön att det är lite dovare. Det var ju det som man kanske körde, men olivgrön är ju ganska ljusgrön. Så att, ja. Men i den här mitt på dagen gröna miljön här, där allting är lövträd och det är ormbunkar och gräs och allt möjligt då. Så där passar ju denna väldigt bra in färgmässigt på dagen också. Men som sagt, täcker man den med granris så försvinner den ju. Även i en bildförstärkare då. Sådär, då täcker ju liksom granriset täcker så att det inte reflekterar tillbaka sådär väldigt mycket då. Så, det var lite kort om denna ryggsäcken. I övrigt så är den ju ganska bekväm. Amerikanska spännen tror jag. Om vi tillverkar någon Duraflex...
Ja. Det är lite, det står lite amerikansk tillverkare då på det. Den har några hyfsade roliga detaljer, att den har liksom något som man kan bära i här på vardera sida, så vill man så kan man ju då liksom ta tag här och slänga upp den på det sättet. Man ska inte tappa kepsen då när man gör det. Så det är ju en rolig finess om man tycker att det är intressant då. Den har två sidofickor. Sidofickorna är också fästa med päls, så det är ju lite intressant så att topplocket är väldigt litet på denna för att vara en 85 liters ryggsäck jämfört med Bergans grejer då kanske. Eller Bergans. Annars så, ja, den är ju fullt justerbar här. Problemet är att man måste tejpa de här grejerna. Annars så, eller jag tejpar eller sätter fast dem på något sätt då. Så att de sitter kvar där. Annars är bärsystemet är riktigt bekvämt. Det lilla jag använt här då. Så det är ju bra. Så sett. Jag tror det är 25 kilo i denna eller något. Det är ju lite som radio och vatten och blyackbatteri och två antenner. En ståltrådsantenn och en koppar då. Så det är liksom, vad blir det? 89,5 meter antenntråd. Jag brukar alltid kepsen följa med när man gör det. Men så, ja. Det var väl allt. Ja, avbärarbältet är bra. Det är lite hårt. Om man gillar mjuka material så skulle jag inte rekommendera denna då. Det här är väldigt hårt då. Det har ingen betydelse för mig då. Men man bör inte bära denna om man har bar överkropp. Kan man säga, den är lite sträv så. Om man inte är riktigt hård typ. Kanske. Möjligtvis. Ja, jag är ju en weekend warrior så att säga, så att sitter man på kontor eller jobbar hemifrån i coronan nu då, men det är inte direkt så att vi har så mycket valkar i händerna direkt så. Ja, normalt sett så sitter man ju på en stavsplats, så behöver man inte konka runt på någon ryggsäck. Jag kör ju på lastbil, så att det är ju ännu bättre, eller ja. Nu gillar jag ju att vara ute i skogen så. Så det är ju bra, men den är ju bekväm i alla fall. Så där, de här fickorna är väl, jag har liksom en vattenflaska här. Det är ju jättelätt att ta ut vattenflaskan så. Men sen att få i den igen med en hand, det är inte riktigt så där super. Nu gick det. Ja. Man snackar om trollen så. När man ska göra film om något så skärper sig grejerna och så funkar det. Så kan man göra. Om man är vattenflaska, jag föredrar att ha vattenflaska liksom. Men att gå runt med liksom en vattenflaska med bälten åt sig och lite. Det räcker att den ser hyfsat militärisk ut nu då när man går så här civilt. Så det är ju en anledning också kanske att den inte ska vara så utspökad så sett. Då hade ju en grå kunna funka alldeles utmärkt, men ja. Jag vill att den här skulle smälta in i omgivningen. Och så gillar jag grönt liksom. Ja, då så. Det var väl allt för detta avsnittet, tänker jag. Men ja, gillar ni det här så ger det tummen upp och överväg att prenumerera. Det uppskattar jag starkt. Och besök gärna även min Patreon-sida på www.patreon.com/outsender och överväg att bli mecenat. Det uppskattar jag jättestarkt. Och till er som är mecenat vill jag säga stort tack. Två tummar upp där. Det är jättetrevligt och jättemotiverande att någon vill, att så många nu vill bidra ekonomiskt till kanalen då. Och mervärdet som man får av att bli Patreon, åtminstone det är att man har tillgång till det här Discord-communityt där ni då kan chatta med mig personligen och de andra patronerna. Det är inte alla patroner som har blivit Discord-medlemmar där än då, men vi är några stycken i alla fall och har en hel del roliga radiorelaterade diskussioner där. Ja, då så. Det var allt för detta avsnitt av utsändaren. 73. Slut. Klart slut.